Vad väldigt skönt här i bilen. Måste jag ut? Nu kanske några av er känner igen er för att vi är i Bäsna och här finns det en förening som heter Segro. Och vi ska hit och besöka dem idag och se vad deras verksamhet gör. Kom! Vi ser om vi hittar på några här. Här råder febril aktivitet. Det är en tisdag kväll. Och det börjar pocka på med lite bilar och det hoppar ut barn ur bilarna. Och de är nog duktigt förväntansfulla. Hej! God dag! Här är det garanterat myggfritt och det känns också ganska kallt. Ja, det är ingen tvekan om det. Det är ingen tvekan, men jag har sett att barnen har shorts så att det är sommar. IK Segro och idag är det fotboll som är det här. Ja, precis. Det är tre lag som spelar. Både knattefotboll och sen är det de lite äldre killarna och de lite äldre tjejerna som spelar. Ser det ut så här varje dag? Nej, två dagar i veckan tränar de och de knattarna bara en dag i veckan. Så det är bara en dag vi har riktigt så här många. Och det är nu, här. Och då kommer vi. Ja, precis. Yes. Och nu är det full fart. De här som spelar fotboll här, det är faktiskt jättehärligt. Man betalar bara våra medlemsavgifter, den enda avgiften för att vara här, att spela fotboll. Och hur stor är den? Det är 50 kronor om man är under 18 och 100 kronor om man är över. Och så 300 kronor för familj. Hur många bor det i Bäsna? Drygt 700. 700. Och inskrivna medlemmar? Ja, mellan 300 och 400, så är det. Det är hälften ändå som är medlemmar i... Jag tror jag kan ljuga lite nu. Jag tror att det är knappt 300. Ja, nu har jag hittat en expert här. Madeleine, eller Madde, eller ja. Nu har jag hittat min kassör. Ja, hur många medlemmar är vi? Ungefär 330. Det är härligt, 330. Nästan hälften. Hur många lag är det som seriespelar? Det är tre stycken. Och sen har vi ett knattelag utöver det. Ja. Och de tränar en dag i veckan, knattarna? Ja, och de andra tränar två dagar i veckan. Där hade jag rätt. Vad är med för sporter i ja, den här tennis har kört igång. De har börjat med prova på tennis och lite sånt. Och så har vi Bäsna Open som alla kan anmäla sig med och vara med. Så det kan man ju gå in och vem som helst som spelar tennis, singel eller dubbel, kan vara med i Bäsna Open. Det var rekordantal deltagare förra året, så det var roligt. Är ju väldigt populärt, jag har bara tittat. Och ett tag så skrev de på Facebook, så skrev de så här coola inlägg efter de hade spelat. Lite grann som att de vore proffs. Sträckte höger vad, hade ändå väldigt skoj. Så då läste jag dem, för jag tyckte de var ganska underhållande. Det är väl de två stora sakerna, fotboll och tennis på sommaren. Yes. Sen har ju vi hand om multiarenan på skolgården som alltid är igång. Och det handlar ju egentligen om spontanidrott och att skolungdomarna kan nyttja den. Mm. Så den är ju, finns ju alltid, och på vintern så spolar vi is på den. Och på vintern är den stora grejen också att vi har skidspår. Man kommer ut ur byn, så är det byåken kallar vi det för, som han har haft upp till 3,5 km spår. Vi har ett utomhusgym, det ser ni där uppe, det kan vi gå upp och kika på. Gymmet här nu då, har ni, är det här någonting som ni har byggt upp själva och är det på senare år? Eller har ja, alltid... det här har vi byggt under de senaste 2 till 3 åren, lite sporadiskt. Man måste vara oerhört stark för att träna på det här gymmet. Då har vi då något man kan lyfta. Vet man hur tungt det här är? Nej, men man blir förvånad att det är ganska tungt. Wow! Härligt, Magan, du är stark. Bra. Ja. Här kan man nästan göra en sån här. En sån. Du är jättebra. Men vi behöver inte testa de andra vikterna, tror jag. Nej, det var lagom. Jag kan inte ändra mig lagom. Jätteskönt i händerna. Nej, man måste ha handskar, det har jag konstaterat. Ja, det konstaterade vi innan. Det här är ju en underskattad träningsform. Mm. Faktiskt att stå på en ben igen. Och träna balansen. Ja. Och det är ju någonting man egentligen ska göra dagligen för att ja, precis, blunda, stå på ett ben. Då lever man längre.
Är det så enkelt? Ja, det kan vara. Kommer alla hela Gagnef nu att stå på ett och blunda? Nej, det var helt enkelt. Hej killar! Tränar ni lite fotboll? Tränar ni fotboll? Ja, är det roligt? Ja. Aktiviteter och evenemang, då pratar vi också om någonting som heter Segrodagen. Ja. Vad är Segrodagen? Ja, men Segrodagen är att vi vill visa upp oss lite grann. Och eftersom fotboll har blivit så stort så har vi nu sagt att vi ska ha det i samband med fotbollsmatcher. Både för knattarna och för de andra två ungdomslagen, både tjejerna och killarna. Och så ska man kunna prova på lite annat samtidigt. Tennis ska man kunna prova på lite grann här bak. Lite olika lekar som man ska kunna testa på. Häskokastning kommer ridsektionen kanske komma hit och bidra med. Och sen kommer man kunna käka lite korv och ha det mysigt. Och så kommer vi avsluta det hela med en brännbollsmatch. Det kanske blir barn mot vuxna, det kanske blir någonting. Vi får se lite grann hur det ligger till. För första delen av dagen så är det utomstående lag, det är lite derbyn. Så. På slutet när det är bara vi kvar så kör vi brännboll. Det vi vet i alla fall det är ju att Leksands Sparbank är på väg in till Djurås, Lindberghallen. Och vi har ett samarbetsavtal tillsammans. Absolut. Som vi kan hjälpas åt. Vi kommer att ha invigning 11 juni och ni kommer att ha segrodagen den 4 juni. Och då är ni varmt välkomna att besöka banken när vi har invigning och besöka segrodagen givetvis för att se lite mer vad ni har att erbjuda och hur mycket skoj ni har här. Ja, ni är varmt välkomna. Tack, tusen tack för att vi fick komma hit. Tack så mycket. Supertrevligt. Tack. Tack. Hej. Då vinkar vi av Lotta och den här Segropark för det här besöket idag. Bor man i närheten av Bäsna eller man bor i Gagnef och man vill se vad de gör här, då tar man givetvis kontakt med IK Segro. Men kom hit på Segrodagen och se vad de gör. Nu drar vi vidare och ser vart vi dyker upp härnäst. Hej!